Hej, välkomna. Den här veckan äntligen är den tillbaka. En double cheeseburger wrap. Det är en grovmald högrevsfärs. Det är två små burgare på det. Bakar av till 60 grader inom temperatur. Toppar vi med krämig cheddarost, rostad potatis, hamburgardressing, lök och tomatsallad. Smaklig spis. Missa inte det här, Stockholm. Vi ses.